God morgon. Klockan är 4 och vi ska alldeles strax åka. Och vi har fått sån här varning på mobilen, emergency alert warning, om wildfire in the area. Och det är ju alltså precis bakom oss. Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt. Och för er som är nya här, vi heter Cecilia och Leo och vi är mitt uppe i vårt livs äventyr, att segla jorden runt. Vi har tagit oss hela vägen från Sverige ner till Medelhavet och nu väntar nästa stora etapp, västerut, med Atlanten i sikte inför vintern. Men innan dess väntar utmaningar vi aldrig hade kunnat förutse. I det här avsnittet tvingas vi plötsligt fly från vår ankringsplats när en skogsbrand bryter ut på Kefalonia. Vi sätter kurs mot Italien där vi hinner både fiska och få magisk segling. Innan vi till slut når fram till en plats som närmast kan beskrivas som paradiset på jorden. Glöm inte att prenumerera på kanalen och lämna en kommentar om vad du vill se mer av på resan. Men nu kör vi igång! God kväll på er! Det brukar alltid vara att jag säger god morgon, men nu är det faktiskt kväll. Klockan är 9 och vi har seglat från Nidri till Kefalonia. Och det blev lite hetsigt här på slutet. Vi hade jättefin segling, men sen så kom någon form av, inte vet jag, sjöbris, landbris, någonting. Så det blåste 30 knop helt plötsligt när vi skulle ankra. Så det var lite hetsigt. Men Leo har precis åkt in nu för att titta på en harpun som han vill köpa. Och det var därför vi åkte hit, för egentligen är vi på väg till Italien. Så vi hade tänkt att sticka direkt efter att han var klar, men det blir, vi inser att det nog är bättre för vår hälsa att sova ett par timmar först tillsammans och sen sticka tidigt imorgon bitti. Så planen är nu att Leo kommer komma tillbaka med den sista pita gyros i Grekland. Och sen så sticker vi imorgon bitti vid 4 eller något sånt där. Så jag har lagat en massa matlådor här medan Leo är inne på byn. Så att vi har några matlådor i alla fall över till Messinasundet. Det kommer nog inte räcka hela vägen, men det ska vara rätt så lugnt tror jag. Så förhoppningsvis så kan jag laga lite mat under vägen också. Så ja, med det så önskar jag er en god natt. Och så ses vi tidigt imorgon bitti till soluppgången. God morgon. Klockan är 3:30 och vi ska... Jag ser att det är suddigt. Jo, men nu kommer det igång. Det är bara för att det är så mörkt. Klockan är 3:30 och vi ska alldeles strax åka. Och vi har fått sån här varning på mobilen, emergency alert warning, om wildfire in the area. Och det är ju alltså precis bakom oss. Värmen ligger tung över Joniska havet när plötsligt lågorna tar fart på Kefalonia. I Karavadosområdet, där vi befinner oss, bryter flera bränder ut samtidigt och myndigheterna misstänker att de kan vara anlagda. Vindarna pressar elden ner för sluttningarna, byar evakueras, helikoptrar och vattenbombare kämpar mot eldhavet. Vi ligger ankrade precis nedanför i viken. Tjocka, mörka moln som stiger över bergen. Men snart känner vi hettan i vinden. Askflagor driver ut över havet. Och det blir tydligt, vi kan inte stanna. Vi drar upp ankaret och lämnar platsen med en klump i magen. Samtidigt kan vi inte låta bli att tänka på dem som inte kan fly lika enkelt. Alla som bor i byarna, alla som ser sina hem hotas av lågorna. För oss var det en dramatisk flykt över vattenytan, men för dem en kamp mot att förlora allt. Efter några dygn får branden till slut kontroll. På Kefalonia rapporteras inga dödsfall, men på fastlandet miste en äldre man livet. För oss blev det en påminnelse om naturens kraft och om hur små vi egentligen är när världen brinner.
God morgon på er igen. Vilken start det blev med skogsbrand. Det var lite sjukt faktiskt för att vi hade satt klockan på 3:30 och ja, vi gick väl upp direkt i princip. Och helt plötsligt, alltså det måste varit 3:55 då, så får jag ett sånt här meddelande på mobilen. Emergency alert. Och det liksom blinkar och vibrerar och låter. Och så står det att det är wildfire då. På Kefalonia där vi låg. Och så jag tittar ut genom fönstret och tänkte undra om jag kan se det härifrån. Och då är det ju verkligen alltså precis utanför fönstret. Så det var en jäkla tur att vi skulle sticka ändå. För det där vill man dels inte andas in. Ja, extremt obehagligt. Och man kände liksom att det luktade. Och det var varmt. Väldigt varmt. Och det har ju varit varmt i flera dagar nu och ska vara 40 grader och över idag. Så det är inte så konstigt att det börjar brinna. Det är torrt och ja, som jag berättade igår så blåste det ju ganska så rejält också. Och på tal om det så har vi åkt en väldigt så tunn prognos. Och nu blåser det ingenting, vilket är segt som 17. Vi trodde väl ändå att vi skulle få 10 knop i sidan. Och vi har 3 knop. Ja, typ bakifrån. Så att vi har ingen vind överhuvudtaget alls här. Men vi hoppas att det ska komma igång. Vi fortsätter rulla på här i soluppgången. Hoppas att vinden kommer snart så att vi får rulla ut vår gema. Tålamod är inte alltid vår starka sida och vi tycker inte om att gå för motor några längre sträckor. För att hålla oss sysselsatta åkte fiskespöet strax fram. Och det tog inte lång tid innan vi fick napp och någonting att underhålla oss med ett tag framöver. Är det något? Ja. Är kroken på sängen? Vad är det här för varmtag? 1200. Går det bra? Ska jag ändra något?
Nu kom äntligen den efterlängtade vinden här. Och så vi kämpade motor i flera timmar och sen genaker som inte riktigt höll sig i vågorna. Men nu så seglar vi på i 6,5 knop så vi ska komma fram någon gång, hoppas vi. Det här går ju hur fint som helst. När vinden väl kom. Det var lite segt där i början när vi fick köra motor i 4 timmar eller något sånt. Det hade vi inte riktigt räknat med. Men sen kom det precis som prognosen här. Vi har 12-13 knops vind. Och just nu seglar vi i 7-7,5. Så i den här farten så är vi framme om 21 timmar. Så det är inte alls så farligt. Då blir det en natt. Klockan är 6 nu. Så då är vi framme imorgon eftermiddag och det är inte alls så farligt. Och det är ganska så platt och nej, det är bra som helst. Jag provade att laga mat. Normalt sett brukar jag alltid göra i ordning matlådor inför lite längre seglingar. Och det gjorde jag ju för sig innan också så vi hade kunnat käka dem. Men jag ville faktiskt prova lite hur det är att laga mat under gång också. Det gick jättebra. Morötter och lök rullade runt lite grann, men det gick ju hur fint som helst ändå. Mat blev det till slut, så det blev hur bra som helst. Klockan är 6 och vi kommer dela upp natten som vi brukar i 3 timmars pass. Leo kör första passet mellan klockan 8 och 11. För jag brukar inte ha några större problem att somna, även klockan 8 på kvällen. Och han är lite lättare att hålla sig vaken på kvällen. Så kommer vi köra. Så snart solnedgång som vi får njuta av. Och så förhoppningsvis en lugn och skön natt framför oss. När kvällen närmar sig är det dags att börja förbereda inför natten. Vi plockar undan och förbereder en termos med varmt vatten. Normalt delar vi upp natten i 3 timmars pass. Leo mellan 8 och 11, jag mellan 11 och 2, Leo mellan 2 och 5 och sen får jag soluppgången mellan 5 och 8. Det fungerar bra för oss och är förmodligen så vi kommer köra även under längre överfarter.
God morgon på er. Ja, solen håller på att gå upp här. Klockan är 7. Jag har haft vakt sedan klockan 5. Och när jag klev på så blev det ganska så hetsigt. Nu blåser det 23, ser jag på vindmätaren nu, knop. Och ja, så att vi har revat ett rev i Storen, ett rev i Genoan. Vi gör nästan 9 knop. Dundrar fram här på slutet. Men annars har natten varit jättebra. Vi har kunnat hålla 6-7 knop och lugna förhållanden. Så det var skönt att det hann bli nästan ljust i alla fall innan det blev lite hetsigt här. Så ja, vi hoppas vara framme om 8 timmar. Så hoppas vi att det lugnar ner sig lite grann bara. Men det går bra allting här. Och så plötsligt hade vi nått ytterligare en milstolpe och vi hade kommit in i italienskt farvatten. Och det var dags att byta ut den grekiska gästflaggan som suttit uppe de senaste 8 månaderna. Vinden fortsatte öka och snart hade vi stadigt 30 knop och höga vågor. Som tur var i rätt riktning, så vi tog ner vårt storsegel och gled in i Messinasundet med enbart en revad Genoa. En bläckfisk eller en sån squid tror jag. God morgon. Framme i Messinasundet här. Det blev en riktigt lång dag igår. Och ja, vi var trötta när vi kom fram. Vi hann precis på gränsen innan vi fick lite motström precis på slutet. Ja, det kan ju vara väldigt strömt här i Messina. Så att vi hade en knops motström innan vi till slut hann fram dit vi ankrade nu. Och så ankrade vi han in i land och köpa lite prosciutto och ost. Och ja, sen tillbaka, käka och så somnade vi. Nu var ju tanken att vi skulle åka till Vulcano idag för att turista lite och ja, det är mysigt kring där. Men vi har sett att det ska kanske komma ett
oväder med åska och blixtar och regn. Möjligen också vind. Så att vi bestämmer oss för att vi kommer nog förmodligen ankra på fastlandet här istället. Och se vad som händer med det här lågtrycket som är på väg då. Nu kör vi igenom Messinasundet och så ser vi vart vi hamnar idag. Messinasundet, mellan Italiens fastland och Sicilien, är känt för sina starka strömmar och mycket trafik. Här gäller det att ha tungan rätt i mun och vara vaksam på omgivningarna. From St. Louis, headed for the coast, no telling when or if you're coming home. And half the time you knew me, you were out there on the road. It's a wonder that we've come this far at all. When the heather's blooming on the mountainside and the north wind blows across the great divide, won't you tell me what it's like underneath that western sky, and whatever will become of you and I. Ja, nu har vi ju 4,5 knops medström. Vi tog sikte på ön Lipari, dels då det såg bäst ut för att söka skydd från den kommande stormen och dels då 2 andra båtar vi gärna ville umgås med låg ankrade där. Under vägen såg vi till att göra lite hushållssysslor när vinden saknades. När ankaret väl var nere stack vi alla över till Gemini för lite ruttplanering, ett glas vin och prata igenom våra överseglingar. Äntligen kunde vi slappna av och bara njuta av omgivningarna och sällskapet. I nästa veckas avsnitt blir det storm. 3 tromber rör sig snabbt mot Lipari och kaos utbryter i viken. Vi tar oss också till Vulcano där vi tar oss upp till toppen av vulkanen. Det vill ni inte missa. Tack för att du har tittat!